Vill du få bättre koll på din ekonomi? Då har vi 4 tips till dig. Betala det viktigaste först. Hyran och andra räkningar som har med ditt boende att göra kommer först. Sen kommer maten. Fundera över hur mycket pengar du lägger på mat varje vecka. Ta det beloppet gånger 4. Lägg till några hundralappar och sätt in den summan på ett särskilt matkonto. Ha gärna ett betalkort kopplat till kontot och använd det bara när du handlar mat. När du har betalat alla nödvändiga räkningar, hyra, hemförsäkring, elräkning, mobilabonnemang, A-kassa, eventuell barnomsorg och satt in pengar på matkontot, är det dags att tänka på sparandet. Det är jätteviktigt att spara ihop till en buffert för oförutsedda utgifter. Sätt in pengar på ett särskilt konto så fort lönen har kommit in, så vänjer du dig ganska snabbt och kommer inte att sakna de pengar som du gjort lite mindre tillgängliga för dig själv. Att vänta till slutet på månaden för att spara om det blir något över är en sämre idé som sällan lyckas. Hur mycket man bör spara varierar från person till person. Bor du i eget hus behöver du en större buffert än om du bor i bostadsrätt eller hyresrätt. Har du inget sparande idag bör du sätta igång nu. En liten buffert är bättre än ingen buffert alls. Har du köpt en resa eller kanske en soffa på kredit, alltså i praktiken lånat pengar, så är räntan oftast jättehög. Det tar lång tid att bli skuldfri och massor av pengar försvinner ur din ekonomi varje månad. Det bästa är givetvis att inte låna till konsumtion, det vill säga köpa för pengar du inte har. Men om du ändå gör det så är det bra att försöka betala av krediterna så snabbt som möjligt. Om du får en löneförhöjning eller kanske pengar i present, använd den extra slanten till att betala av dina dyra lån. Då kommer pengarna till bättre nytta än om du sätter dem på sparkontot. När skulderna är borta har du större möjligheter att få pengar över till sparande. Vad händer de närmaste 4 veckorna? Är det någon som fyller år som du gärna vill uppvakta eller behöver du ett par nya jeans? Om du i förväg har koll på större utgifter så minskar du risken för obehagliga överraskningar. Finns det fortfarande pengar på kontot dagen före lön, då kan du unna dig något gott eller trevligt. Men när pengarna är slut finns det bara 2 saker att välja mellan. Öka inkomsterna, kanske inte så lätt alla gånger, eller minska utgifterna så att din ekonomi går ihop. Och du, kom ihåg, betala det viktigaste först. Bygg upp en buffert, gör dig kvitt krediterna och planera nästa månad. Ekonomisk rådgivning är till för dig. Välkommen till oss.